Vad var det som störde dig gentemot Olof Palme? Vad var det för någonting som du tyckte inte stämde med din? Nej, det var alltså Socialdemokratiska partiet. Det var inte Palme som person. Mm. De politiska åsikterna alltså. Du nickar. Ja, jag är ingen socialdemokrat. Nej. Och varför är du inte det för? Ja, det är väl ett fritt land. Ja, absolut. Några veckor efter att chefsåklagaren Christer Petersson lade ned förundersökningen om mordet på statsminister Olof Palme har jag fått nästan alla handlingar i ärendet Christer A. De ligger till grund för min bok om Christer A som kommer ut 2021. Och när Peter och jag börjar arbeta tillsammans lyckas vi vinna mål gällande rätten att ta del av allmänna handlingar i kammarrätten 2 gånger. Det ger oss tillgång till en film från en husrannsakan hos Christer A och den enda bevarade ljudinspelningen från ett förhör med honom. Jag skulle först vilja ställa en fråga till dig, Christer. Men vi är inte de första journalisterna som granskar Christer A. Den danska författaren Paul Smith skriver en bok om honom redan 2010. Och precis som jag 1 år senare hittar han Christer A, då under kodnamnet GH, i slutrapporten från granskningskommissionen som granskade Palmeutredningen i slutet av 90-talet. Det var när jag läste granskningskommissionens betänkande från start till slut. För när jag kom till sidan 955 till 960 så tänkte jag strax, här är mördaren. Paul och jag har haft mailkontakt i 10 år. I början av 2024 talar vi med varandra för första gången via WhatsApp. Han minns när han först hörde om Palmemordet. Jag var på väg till den lokala konsumaffär och så såg jag den danska tidning Ekstrabladets framsida och där stod Olof Palme är mördad. Och så köpte jag tidningen på väg hem och läste den. Alltså ursprungligen är jag journalist. Men på den tiden är jag säker på att jag hade börjat på universitetet och läsa historia och filosofi. Jag hade skrivit den första bok jag skrev om Palmemordet. Så den byggde ju på granskningskommissionsbetänkande. Och den skickade jag till en jag kunde se som har varit med i utredningen. Och jag skrev då till vederbörande och skickade boken. Och så ringde strax till min telefon och så sa vederbörande, den bok har jag väntat på i många år. Han menade att honom och jag var av samma åsikt. Och ja, och så har jag träffat honom några gånger, alltså åkt till Stockholm och hade vi samtal. Med hjälp av sin egen Deep Throat, en insider från Palmeutredningen, skriver han en ny bok, Palmes morder, där Christer A visas på omslaget. Det var ju den första och enda som levde upp till de 3 klassiska krav
i en vilken som helst mordutredning, motiv, mordvapen och möjlighet. Christer A agerade enligt Paul ensam. Men Paul har inte alltid trott på en ensam gärningsman. Innan jag hörde om Christer A, då var jag övertygad om att det var en konspiration. Men det var inte poliser, för jag tänkte en konspiration av poliser kunde mörda Palme, men det ville bli snabbt klart upp. Det ville andra i polisen ha hört om. Så jag tänkte att det måste vara inom militären eller svenska flottan, för de hade ju 3 olika underrättelsetjänster i Sverige. En polisens underrättelsetjänst, militärens underrättelsetjänst och jag tror flygvapnet också. Det har jag glömt bort. Men jag var övertygad om att det måste ha varit militären, för de kan bäst hålla käft, tänkte jag. Än idag är det svårt för många att acceptera att en stor politiker som Olof Palme föll offer för en ensam galning. Var inte Palme föremål för en konspiration? Inga bevis har någonsin hittats för att högerextremister, militärer, poliser, CIA, KGB eller det så kallade Stay Behind-nätverket skulle ha varit inblandade. En av de mest kända hypoteserna är att den sydafrikanska apartheidregimen låg bakom mordet. Under 10 år så var jag varje år i Davos på det här världsekonomiska toppmötet World Economic Forum. Och där så sprang man ju på politiska och ekonomiska eliter från hela världen. Och vid ett evenemang så kom jag att sitta väldigt nära Nelson Mandela, som då hade avgått som president, men han var ändå gäst där i Davos. Ja, då frågade jag, om det föll sig naturligt att fråga honom där vad han trodde om de här påståendena och spekulationerna att den sydafrikanska säkerhetstjänsten, alltså under apartheidregimen, kunde ha varit inblandad i mordet på Palme. Och bland annat för att det var ju välbekant då att Palme och socialdemokratin och facken i Sverige hade understött apartheidmotståndarna ekonomiskt på alla sätt och också naturligtvis politiskt. Mandela sa att han känner naturligtvis till de här misstankarna och han tyckte det hade utretts ordentligt och att det inte fanns någon grund för det. Men ja, skulle det komma fram nya uppgifter om det så var han ju säker på att det skulle utredas. Sen kan jag då personligen undra att om nu sydafrikanska apartheid-anhängare hade bestämt sig för att göra sig av med eller mörda Olof Palme, Sveriges statsminister, vad hade det tjänat till? Det hade ju liksom inte minskat Sveriges stöd till anti-apartheid-rörelsen. Tvärtom, det hade ju möjligen till och med triggat stödet. Så att det fanns, jag tyckte det verkade osannolikt. Många av konspirationsteorierna bygger på tips från medborgare
som sett personer med walkie-talkies i Stockholm på morddagen. Flödet av tips börjar när spaningsledaren Hans Holmér går ut i media och berättar om walkie-talkies. Det är fullkomligt uppenbart att det fanns personer på stan i city som den här kvällen kommunicerade med walkie-talkies. Det blev ju mycket fokus på walkie-talkies. Och jag vet ju av erfarenhet att går man ut då med såna här uppgifter i media, då får du tips därefter. Och på något sätt så göds de här teorierna av ju fler som hör av sig, ju mer sanning så att säga, inom citationstecken, blir ju tipsen. Men jag har ju svårt att få ihop det. Vad ska man springa omkring med walkie-talkies? Palme lämnade biografen, gick efter Sveavägen och blev skjuten. Varför skulle det springa människor med walkie-talkie på andra gator? Det fanns ju inte mobiltelefoner på den tiden, men man hade sett människor som hade gått omkring med walkie-talkie. Och under den här kvällen. Och då var det en intressant del i det. Det var ju det att de iakttagelserna hade gjorts när paret Palme var på biografen. Och det känns ju fel. Det är ju rimligt att man använder walkie-talkie när objektet rör sig. Men här var det inte så. Och sen har det långt senare visat sig att Säkerhetspolisen samma kväll hade en operation, ett uppdrag i Stockholm kring Stureplan. Det kom fram väldigt sent i utredningen. Och det blev aldrig noterat någonstans. Och möjligen så kunde de här walkie-talkierna vara kopplade till det. Men som sagt, det där är, polisen funderar mycket över det där och jag funderade också. Något samband mellan uppgifterna om walkie-talkies och Palmemordet har aldrig bevisats. Men är då tipsen medvetna lögner? Ser folk allt fel? Eller blir vi lurade av vårt minne? Det är frågor som ständigt återkommer när vi granskar Palmeutredningen. Vi frågar vetenskapen. People often think that you plant a memory or a picture of a scene or an event as a picture in your memory, and that you get it out like that, but that's actually not how it happens. It's more like a reconstruction. And after you observed an event, many things can happen that can contaminate the memory, so you don't have the same memory that resembles what actually happened. So there are many discrepancies between a memory and the actual event. Memory doesn't work linearly. So if someone asks you to describe any event as mundane or as important as you might want to imagine or you think of, you don't report from A to B to C. Things pop up in memory. You remember A, and then you might remember D, and by remembering D, you might remember, oh, but there was a B in between. And that's what is the reason why we see this kind of details coming up in later interviews that may not have been there in the first instance. Of course, we can also have contamination, and that is the problem. Mm-hmm. That, again, it does not mean lying, but you might start talking with other witnesses if witnesses are not separated. Or you might start seeing something on TV if the case appears and details leak on the press. And that might give you, at times, very, very, but correct information that you might fill in your story, or it might make you remember more from your own story, but it can also be inaccurate information. The problem with criminal cases is that they are hanging on details.
And this is where the contamination happens, of the details that make or break a case. Många hypoteser om en konspiration faller på hur man kunde veta att Olof och Lisbeth skulle gå på bio den kvällen. Besöket var oplanerat. Det finns inga bevis för att de avlyssnades i hemmet, på kontoret eller i telefon. Ingenting tyder på att de blev förföljda på väg till biografen. Dessutom framstår gärningsmannens modus operandi inte som professionellt. Jag kan bara som exempel, jag var i 94 i Sankt Petersburg och arbetade med den ryska polisen under ett antal dagar och vi lämnade också utrustning dit. Man hade i området runt Sankt Petersburg 7 miljoner invånare, hade man runt 700-800 mord varje år. Och då hade man dessa beställningsmord och då berättade de att de professionella mördarna, och en del av dem var gamla KGB-agenter, sa man. Så när de sköt en människa på det här sättet på öppen gata så tömde de i stort sett vapnet för att vara säkra på att personen skulle dö. Alltså 4-5 kulor in i kroppen. Och sen gjorde man också på det sättet att man släppte vapnet på platsen. Och i Palmemordet så var det 2 skott från en revolver. En kula riktad mot statsministern och en kula förmodligen riktad mot hans hustru. Och det överensstämmer ju inte med den professionella mördarens beteende. En professionell gärningsman hade skjutit honom i huvudet utan vidare. Om man tittar lite grann på skottskadan som Olof har då. Han är skjuten bakifrån och vi har medellinjen mitt i ryggraden. Så han skjuten lite snett till höger om medellinjen. Kulan har gått från höger till vänster, lite snett neråt. Kulan har gått ut till vänster och medellinjen på bröstsidan. Så alltså från höger till vänster, lite grann uppifrån och ner. Hade den här kulan gått ganska rakt fram eller lite grann åt höger istället för vänster, då hade den här kulan bara gått genom höger lunga. Och då hade han fått en skada som var klar överlevnadsbar om man hade kommit på sjukhus i tid. Valet av mordplatsen vid en av Stockholms mest trafikerade gator, den klumpigt stora revolvern och det faktum att det inte fanns någon flyktbil redo vid brottsplatsen pekar också på en enstaka gärningsman. Alltså det visar sig ju att väldigt många personer, många mord och attacker av det här slaget utförs utav ensamma gärningsmän. Det är ju väldigt många som har råkat ut för det. Kända personer, politiker och så vidare. Sen finns det ju naturligtvis konspirationer också. Men jag tror inte på en konspiration i det här fallet. För att jag är ju inte insatt i alla förhörsbitar och allting sånt som är. Men jag har ju ändå följt alla spår som har varit. Som PKK och Sydafrikaspåret och så vidare. Så att det är ju svårt att med ledning utav, ska vi säga, den typen utav, jag kallar det för spekulationer då, att få fram, det är klart det går att hitta motiv om man letar, men det i sig kan ju inte binda någon person till själva brottet. Det går inte, va? Själva utförandet var väl inte speciellt professionellt, utan verkade lite valhänt. Efter skottet så verkade inte gärningsmannen veta riktigt vad han skulle göra. Han stod och tittade ganska länge och sen så började han så småningom lunka iväg enligt beskrivningarna. Men min känsla är fortfarande att det är en ensam gärningsman.
alltså alla teorier, det här med konspirationer, att det skulle ha varit en organiserad insats då för att mörda Palme. Jag betvivlar det av det skälet att i så fall så hade någon inblandad redan pratat bredvid mun. Och å andra sidan så en enskild mördare, det kan ju vara svårt att spåra en sån ensam person om det är så att det är ett spontant dåd. Vilket det ju kan vara. Av någon som har haft tillgång till en revolver av den här typen som man då efterlyste. Och som av någon anledning, ja, han kan ha varit psykiskt sjuk eller hon psykiskt sjuk eller på något annat sätt fått för sig att eliminera statsministern. Jag vet inte, ingen vet. Ja, den samlade bedömningen är att en person som har tillgång till vapen och hanterat vapen lite tidigare har tillgång till ammunition och så vidare. Det är ju min bedömning. Det behöver inte vara en vältränad yrkesmilitär eller någon spetsnadskille från Ryssland som kommer hit och skjuter honom. Det förmåga, motivering och tillgång till vapen och ammunition. Det räcker ju. Polisen utvecklar en hypotes om en ensam gärningsman. Han ska ha sett Palme vid biografen Grand före filmen, väntat på honom efter föreställningen och följt efter honom till hörnet vid Tunnelgatan. Detta stöds av vittnen, däribland Morten Palme, som sett en mystisk man vid Grand och på väg till brottsplatsen. I media kallas mannen för Grandmannen. Om gärningsmannen fick tag på en revolver under filmen är det troligt att han hade en hemma och bor i Stockholm. En månad efter mordet bestämmer sig därför spaningsledningen för att göra en lista över alla personer som äger en Smith & Wesson. Tanken är att provskjuta med dessa vapen. Spåren på kulorna kan sedan jämföras med spåren på mordkulorna. Vid Palmegruppens möte den 9 maj 1986 sägs att alla i Stockholmsområdet som äger en legal Smith & Wesson har visat upp sitt vapen. Men när Peter och jag 2022 frågar polisen om det fanns en lista över Smith & Wesson-ägare i maj 86 och om de kontaktades, får vi veta att en sådan lista inte finns i handlingarna. Christer A. bodde då på Hälsingegatan, på gångavstånd från biografen Grand. Han borde ha funnits med på den listan. 1989 inleds ändå en provskjutningskampanj. Mer än 600 ägare av Magnum-revolvrar kontrolleras. I slutet av 90-talet har 429 av deras vapen provskjutits. Endast en Magnum-revolver som uppfyller kraven undersöks inte. Vapnet som tillhör en man vid namn Christer A. Mannen svarar inte på upprepade kallelser om att lämna in sitt vapen. Jag tror att det ganska tidigt så hade man ju en självklar inriktning i själva utredningen. Det var ju att man skulle ta in alla vapen som fanns registrerade på människor runt om i landet, alltså av den typen som kunde vara aktuell i mordet. Det var ju alltså 357 Magnum, en revolver. Och då skulle de här vapnen komma in till polisen och provskjutas och jämföras med de kulor som anträffas på platsen. Det här fungerade ju, men det tog ju
några år så uppmärksammades det av någon att Christer hade inte inkommit med sitt vapen trots att han hade blivit kontaktad. Jag tror att det var då via brev eller annat att han skulle göra det, utan han hade inte gjort det. En polisman ger sig ut, konstaterar att mannen inte befinner sig på angiven adress och hamnar i ett sommarstugeområde. Där pratar han med en man som han misstar för Christer A. Denna lovar att lämna in sin revolver, men det visar sig att det var en annan person. Ja, det ena frågetecknet, det är ju den här Christer A. som man aldrig har fått någon ordentlig koll på om han kunde vara mördare eller inte. Polisen slarvade med honom. I vapenregistren så fanns han registrerad som en ägare till en Smith & Wesson revolver. Och då skulle de ju alla provskjutas, de här som man hittade. Och det åkte ut i vägen polis till honom. Han hade då flyttat till ett, om jag minns rätt, ett stugområde utanför stan. Den här polisen skulle då kolla upp det här vapnet, men han slarvade eller hoppade över uppgiften på något sätt. Han fick aldrig tag i denna Christer A. Under januari 1994 upptäcker polisen att Christer A's revolver fortfarande saknas. Man ringer upp honom och han erkänner att han sålt sin revolver utan tillstånd till en okänd man. Ett brott som borde vara en varningsflagga för Palmegruppen. Ändå leder det initialt inte till vidare utredning. Vi vill själva uppleva hur det är att skjuta med samma vapen som mördaren. En man som vi kallar Tommy och som kände Christer A låter oss testa hans Smith & Wesson 357 Magnum. Vi gör det på en skjutbana där Christer A också tränade i början av 90-talet. Tommy är hjälpsam men vill inte vara med på bild. Efteråt diskuterar Peter och jag upplevelsen. Så Peter, hur kände det att skjuta med en Magnum-revolver? Det var otroligt spännande. Det är ju ett mytomspunnet vapen ända sedan Dirty Harry kom. Och har man gjort research på Palmemordet så är det ju en central del att kunna provskjuta mordvapnet. Det är ett kraftfullt vapen, skulle jag vilja säga. Även för mig som inte är van med att höra skillnad på ammunition och så låter den på ett speciellt sätt. Dovare och framförallt som vi fick förklart för oss av skjutledaren här att framförallt en kortare explosion än till exempel Kina-puffar som jag lekte med när jag var liten. Så ett kort, distinkt, dovt basljud och otroligt högt. Ja, det var som en kanon tyckte jag. Om man började med att ta bak hanan och skjuta, då blir det i och för sig mera tryck på andra skottet. Men det går att skjuta 2 skott inom någon sekund. Ja, det går. Men rekylen är ganska starkt, kände jag. Jag tyckte att det var mindre rekyl
än vad jag trodde. Jag trodde att armen skulle flyga högre upp så. Däremot så var det mera bakåttryck än vad jag trodde. Ja. Att man kände det i armen. Mm. Man känner energin, Ja. absolut. Och där tillsammans med ljudet gör det till ett speciell upplevelse som ger dig en känsla av makt. Makt och kontroll. Ja, absolut. Tillbaka till maj 1994, 8 år efter Palmemordet. Kriminalkommissarie Jan Olsson och psykiater Ulf Åsgård har på uppdrag av Palmegruppen genomfört en brottsanalys. De drar slutsatsen att Palmemordet med största sannolikhet är utfört av en ensam varg. I den sista delen av brottsanalysen ger de en möjlig profil på mördaren, en så kallad gärningsmannaprofil. Jag tror att det var i juni 93 så blev vi tillfrågade om vi kunde göra en analys av Palmeärendet och en möjlig gärningsmannaprofil då. Med betoning på gärningsmannaprofil, att försöka skapa en bild av gärningsmannen. I augusti 93 så började vi arbeta med det här. Vi gjorde på det sättet att vi fick ett rum som låg i anknytning till Palmeutredningen, själva utredningen. Men det rummet hade ingen annan tillgång till än vi. Och vi såg till att försöka vara totalt opåverkade av det vi hade hört tidigare och det vi hörde då kanske som förekom i tidningar och annat, utan att helt självständigt genomlysa materialet för att kanske hitta någonting där som skulle kunna hjälpa till att klara upp brottet. Så att vi arbetade då, Ulf och jag, tillsammans under många månader med att läsa allt material, registrera och diskutera sinsemellan olika saker. Och vad sökte vi efter? Ja, det var ju en sak som var ju väsentligt. Det var ju det att vi tänkte självklart att vi skulle hitta någonting som inte utredningen hade sett. Exempelvis en konspiration. Att kunna hitta någonting som pekade på att det var flera inblandade i det här mordet. Men vi hittade inte något sånt. Vi gjorde då en genomlysning av hela ärendet. Och jag tror att vi läste runt 20 000 protokoll på olika sätt. Och vi arbetade ungefär 9 månader med det här. En gärningsmannaprofil har inget bevisvärde. Den är endast ett verktyg i fall med många potentiella misstänkta. Metoden utvecklades av FBI och används idag över hela världen. Många års erfarenhet av liknande brott och en hel del statistik ligger till grund för en gärningsmannaprofil. I februari 94 så åkte vi över till FBI i USA och hade en del av materialet översatt till engelska. Och de fick det utan att vi berättade vad vi kunde ha kommit fram till, utan de fick läsa det här materialet. Och de gjorde det under någon vecka. Ja, ganska snabbt så drog de slutsatsen att att det här är en ensam gärningsman och att det har inte föregåtts av någon längre planering. Olsson och Åsgård beskriver Palmes mördare
som en man som troligen bodde i närheten av brottsplatsen och hade lätt tillgång till ett skjutvapen. Enligt författarna har gärningsmannen en störd personlighet och har svårt att knyta an till andra. Han drivs av impulser, är rastlös, har liten uthållighet. Han är en ensam varg utan en fast partner, har liten kontakt med familj eller vänner och föraktar auktoriteter. Han är troligen lågutbildad, har ett uselt jobb eller är arbetslös. Han är minst 30 år gammal vid tiden för mordet, men kan se äldre ut än sin faktiska ålder. Ett djupt hat mot Olof Palme kan vara det bakomliggande motivet, men det som driver honom till mordet kan vara en personlig motgång på ett relationellt eller ekonomiskt plan. Om han har begått tidigare brott bör vi tänka på olaga hot och misshandel. Jan Olsson avfärdar den ofta hörda kritiken om att gärningsmannaprofilen bara skulle bidra till att återigen göra Christer Pettersson till huvudmisstänkt. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det var med Christer Pettersson, men det var väl, det diskuterades aldrig. Vi talade inte om det överhuvudtaget. Rapporten är daterad maj 1994. Det är kommissarie Paul Johansson som ett halvår senare gör en koppling till en viss Christer A. Ja, för mig kom han in egentligen när vi började prata om gärningsmannaprofilering. Och nu är det ju alltså innan 95. Där så att säga pratade man om att seriemördare hade ofta en historik av djurplågeri. Och mer för skojs skull så gick jag in i vårat register och så slog jag på djurplågeri. Och då fick jag fram en person som heter Christer A. Fallet med djurplågeriet går tillbaka till maj 1985. Nära familjens sommarstuga sparkar Christer A en liten fjärilshund i luften när den kommer skälande i hans riktning. Han viftar också med ett fotostativ i riktning mot en annan hund. Till ägaren av de små hundarna ska han skrikit om han skulle slå ihjäl henne. Kvinnan berättar för polisen att Christers föräldrarna är rädda för honom. Hösten 1985 döms Christer A till dagsböter för djurplågeri. Hotet anser domaren inte vara bevisat. När vi begär ut uppgifter från kronofogden finner vi att Christer initialt vägrar att betala böterna, trots att han vid tillfället har gott om pengar. Det sista betalningskravet dateras den 5 februari 1986. Och jag gick och tog ut handlingarna, för det här var bara så att säga på en dataskärm. Jag gick och tog fram handlingarna och då såg jag att Christer A, det var en person som legalt hade en revolver 357 Magnum. Jag började läsa där och då visade det sig att Christer A, han hade blivit hörd i utredningen. Och det berodde på att han hade blivit kallad rutinmässigt då för att han hade den här vapnet. Då berättade han i förhöret att han hade sålt den här 357 i Kungsträdgården till en okänd man. Detta trots att han, som han berättade då själv i förhöret, hade räknat ut att när Holmér gick ut med det här att man skulle provskjuta alla legala 357, så förstod han att eftersom han hette så skulle han bli en av de första som blev kallade för att visa upp revolvern. Han förstod det. Det framgår av förhöret. Men det betyder inte att han reagerade. Och det var ju allmänt känt via massmedia att innehavare av aktuellt vapentyp då, Smith & Wesson revolver, skulle uppvisa de här för polisen. Hur funderade du då? Vad tänkte du?
Ja, jag tänkte att de kommer knacka på dem. Men det hade de. Gjorde de det? Nej. Men du fick ju tillsänt kallelse. Ja, på Hälsingegatan var det ingen som kom och knackade på dem. Men du fick väl brev, kallelse att du skulle komma och visa upp vapnet? Jag bodde på Hälsingegatan. Ja. Den 17 januari 1995 inleds det egentligen utredningen mot Christer A. Han hämtas på morgonen och förs till polishuset för förhör. Samtidigt förhörs hans mamma i Trångsund. Senare samma dag görs en husrannsakan i stugan i Tungelstad, där Christer bor vid tillfället. Polisen letar bland annat efter revolvern. Det finns ett vapenskåp för de andra vapnen som Christer har licens för, men revolvern hittas inte. Inte heller det tillhörande hölstret. Det var nära den stugan som Christer sparkade hunden 10 år tidigare. En blygsam bostad jämfört med där han bodde i Stockholm vid tiden för Palmemordet. Inget onormalt hittas. Christer visar också upp platsen på Skeppsholmen där han påstår ha sålt sin revolver. Allt sker på en dag och utan förvarning. Christer förklarar att han visst ägde en Smith & Wesson 357 Magnum, men att han sålde den sommaren eller hösten 1992. Då var han i akut behov av pengar. Enligt Christer tilltalas han en dag i Kungsträdgården av en ung knarklangare. Christer säger att han inte vill ha narkotika, men erbjuder langaren att köpa en revolver av honom. De kommer överens om att träffas igen en dag senare. Revolvern lämnas över vid ingången till ett skyddsrum på Skeppsholmen. Och då berättar han att han hade sålt den där revolvern svart till en narkoman eller någon skum typ i Kungsträdgården. Ja, det var ju en extremt osannolik. Genom att sälja ett licensbelagt skjutvapen på det här sättet gör sig Christer A. skyldig till ett brott som kan ge fängelse. Det är ju så att säga en ganska svår förhörssituation. Vi rimligtvis så gick vi igenom då just det här fenomenet att han hade påstått att han hade sålt vapnet i Kungsträdgården. Och vi trodde inte på honom. Vi är ganska säkra på att han inte har gjort det. Eller hade gjort det. Och då blir det ju det intressanta om man då så att säga tar på sig ett vapenbrott. Vilket är att sälja vapen till en tänkt brottsling i Kungsträdgårdens. Och ljuger om det så måste han ju så att säga vilja skydda ett större intresse utifrån sig själv än ett vapenbrott. Och det var väl kanske det som kittlade oss mest. Att vad är det han har gjort som är värre än det här vapenbrottet som han beskyller sig själv för. Polisen frågar varför han inte svarade på påminnelser från 1990 om att lämna in sin revolver för provskjutning. Han påstår då att han aldrig fått breven. Vid ett senare förhör svarar han att han fick breven men att han inte ville medverka eftersom han var rädd att bli utpekad som syndabock. Genom att inte lämna in revolvern skapar han motsatt effekt. Han blir misstänkt just nu. Detta hade inte hänt om en provskjutning hade gett ett negativt resultat. När man talar om exempelvis DNA och man
låt oss säga att man har ett mord där man kanske som har skett i samband med en våldtäkt och det finns DNA då kvar från gärningsmannen och man tänker sig då att det är en man i den och den åldern och så vidare, så har man ju screenat omgivningen runt om här. Alltså man tar kontakt med män i den åldern och ber dem komma in till polisen för att lämna ett salivprov, ett DNA-prov. Och då gör ju människor det. Och då är det så att en väsentlig del är ju att om någon som blir kontaktad inte kommer in, så är ju det någonting att verkligen fästa sig vid. Det blir ju väldigt aktuellt då. Och i samband med vapnen och att Christer A inte kom in med sitt vapen borde ju ha uppmärksammats på samma sätt. Men jag vet inte om det gjordes. Det tog i alla fall lång tid. Och den historia som han sen kom med kändes ju inte så troligt att den hade sålts till en okänd person. För att vad jag förstår så var han noga med sina vapen. Och hade dem i ett vapenskåp. Och skötte det här på ett bra sätt. Han sket i att han skulle åka dit för vapenbrott. Alltså måste han skydda något intresse som var större än vapenbrottet. Vår skjutledare Tommy är liksom Christer A medlem i Akademiska pistolklubben på 90-talet. Vi träffar Tommy flera gånger. Han vill inte vittna framför kameran. Däremot får vi återberätta vad han berättat för oss och även vad han skrivit till polisen tidigare. Att han skulle ha sålt sin revolver till en turk i Kungsan, som det sades, tycker jag inte är trovärdigt. Han var för intelligent för det. Han skulle inte sälja ett vapen som kunde spåras tillbaka till honom och absolut inte till en knarklangare. Han såg ner på sådana personer. Ett är säkert. Den 28 februari 1986 äger Christer A fortfarande sin revolver. Leif, släkting till Christer, träffar Christer flera gånger i hans lägenhet på Hälsingegatan under 80-talet. Han minns att Christer visar upp revolvern för honom. Han visade dig vapnet. Varför visade han vapnet? Var det bara... Det låg framme, tror jag, när jag kom och hälsade på. Okej, så du kom in och den låg där bara? Jag minns inte hur det gick till, men jag tror att han gick inte något speciellt ställe och hämtade den, utan den fanns i rummet. Så troligt är det. Jag försöker tänka bakåt. Vilken årstid det kan ha varit. Jag tänkte mig någonting mellan sommaren och före till början på 86. Jag utesluter inte alls att Karnevalset hade vapnet i bankfack och att han hade plockat ut det. Och då hade han kanske inget vapenskåp i lägenheten. Visade han också det andra vapnet som han hade? Bara det? Det är vid detta tillfälle som Christer berättar för Leif att han en gång sköt en kula genom sin TV just när Olof Palme är med i bild.